välkomna! Har du collision på förresten? Ja. Okej, okay. Hej och välkomna till Dunderspelar och ännu ett avsnitt av Golf with Friends. Och idag så kör vi att vi är kuber. Så jävla dumt. Nej, jag åkte ur banan. Det var ingen bra början. Par. Alltså, det här är ju... Va? Är du redan i? Ja. Tjena Andreas. Alltså, mycket hjälp. Det är precis enkelt. Det gäller att de hamnar på rätt håll. Så man kan åka framåt. Ja. Här. Oj, det här var alltid på hole in one annars. Åh, jag fick hole in one! Yes! Ja, det fick han. Oj, oj, oj. Kom igen då, Kalle. Vågar du inte? Så jävla dåligt. Oj, kom igen, Kalle. Sätt den där nu. Äntligen. Vi ska ta oss igenom det här nu, Kalle. Du och jag. Det roliga är att Andreas så här tappar moralen som fan när vi körde med ägg. För att han märkte att det inte riktigt var så. Herregud, den studsar ut när jag skjuter rakt. Flashbacks. Äggen. Fem stod. Den stannar i nedförsbacken. Ja. Det är inte mer längre. Jep. Mitt blodtryck ska efter det här. Ska vi hola in vanna då? Glöm det. Nej! Double boogie fick jag. Jag fick en boogie. Så Andreas, din spirit börjar komma tillbaka lite bara för att du kände bara, jag kanske kan vinna. Men alltså det jag känner är... Vad i helvetes? Förra avsnittet, alltså jag var så dålig då. Det är fan min skyldighet att vara lite underhållande. Så jag måste vara lite gladare den här gången. Yes, double bogey. Så jävla bra. Double bogey. Ja, jag börjar liksom redan åka bak som vanligt då. Men här, den här tar vi... Va? Va? Jag studsar tillbaka i backen. Åh, herregud. Den här blir spännande. Yeah, bogey. Double bogey. Det är inget bra, André. Vi knappar in på Carl. Karl Jans änglar. Den här ska här är det väl bara ta i och se vad som händer. Det var inget bra, det var tvi, va? Tvibla, usch. Herregud. Vad gjorde du? Jag åkte, så knuffade jag, så jag fan. Nej, det där gick inget bra för mig dock. Den här, vet ni vad? Jag tror att man kan göra så här bara. Eller inte. Ja, man. Va? Jag åkte igenom golvet. Jag bara ploppade. Det är faktiskt early alpha. Va, Kalle? Vad gör du för någonting? Yeah, boy. Alltså, tur du har. Alltså, röven! Det är bara skicklighet. Är det verkligen den här banan jag ska skita på mig på? Nej, det har inte kommit fler. Sikta lite snett, Walter. Annars... Nej! Ja! Jag är klar, du flög. Sista nu. Lycka! Jag orkar inte, verkligen. Alltså, kan inte jag få tur i alla fall? Jag tycker jag får tur. Fan också, jag kommer inte igenom vindmöllan. Tjena, Andreas. Jag åkte in i en annan... Nej, fastna i röret! Double bogey. Fastnade du också i röret, Kalle? Ja. Jag tror att jag fastnade också, men att jag fick en putt av dig, Walter. Ja, din jävla mo. Nu är det bara 4 slag mellan mig och Carl. Men du kan ju ha fått 14 strokes på en. Ja, det är för att när man inte klarar den på 12. Så blir det 2 extra. Är det 14 istället. Jag tänker bli ivägdragen av den här nu. Vänta. Jag kan ju inte röra på mig. Det kommer ju vara så här i all evighet nu för mig. Nej, jag tror det kommer på sidan. Fan alltså. Nej, inte igen. Helvetes. Men du är bara på stroke 2. Nu kör vi boogie. Nej, boogie. Double boogie. Mm-hmm. Det är faktiskt bäst för dig, Walter. Va? Gjorde du det? Ja. Även fast jag körde längst. Du, jag tänker fan göra det här. Ja då. Tjena, Kalle. Tjena. Boogie! Varför går ni som om ni vore någon, så här, typ en katt i en låda som så här puttar sig fram i lådan? Jag har bort oss. Åh, den här kommer att skoj. Oj, det är hashtag 14 slag på den här.
Eller kanske inte. Det gick mycket bättre när man fick stanna där liksom. Ja. Yeah. Nej. Double bogey. Jag fick inte också en double bogey. Nice. Jag fick inte jag då. Vad fick du för något? Jag fick ju ingenting då. Aha. Du gjorde bra försök. Ja, det var ju bra försök i det jävla arslen. Ja, du, jag tror inte jag tar den där. Alltså är det fegisar? Va? Det går inte ens. Nej. Nej, precis. Det var därför vi inte ville ta den. Jo, jag kommer hit. Ja då, bogey. Bogey. Double bogey. Double bogey! Jag tog double ju den. Bogey, det är nya hole in one. Känns ja, som. Typ. Nu, ja, den här gången. Ja, det här kommer ju gå hur som helst. Ah, jag sköt ut mig i banan. Nej, gjorde du. Var det någon som puttade mig där? Nej då. Okej, okay, jag tänker inte köra på dem där. Det vad händer? Jag tänker köra på dem där. Va? Kalle, du galen. Oh. Nej, jag ångrar mig. Jag tänker inte köra på dem. Det handlar ju om hur snabbt man kommer in i mål, inte hur många slag. Jag tänker det, jag med. Ja, fan! Ja, jag kom före dig! Hur många strokes fick du dock? Många. 10. Kalle vann där faktiskt, den jävelen. Ja. Mm. Jag ska testa. Nej. Alltså det här, här har vi tur. Okej, okay, dit skulle man inte. Jag kommer inte ens upp. Jag kommer inte ens upp. Nej, jag kommer. Ja. Alltså min studsar när jag skjuter där i den. Nej! Luften. Åh! Jag är ingen, hashtag ingen dålig förlorare. Jag är en riktig jävla dålig förlorare. Jag är en riktigt arsel till förlorare. Tjena grabben. Ja. Nej. Åh, där hade du otur, Walter. Nej! Oh. Out of strokes, helvetes. Mm. Det känns som man inte ska reagera så här på det här spelet, men jag har faktiskt gått för långt. Nej, röven! Tjena, Kallemo. Tjabba, boy. Ja, försök komma förbi mig då. Yes! Tack så mycket. Varsågod, jag bjuder på den. Så jävla. Nu, Kalle, nu är det ett slag emellan oss. Åh, va? Skulle inte ha varit så kaxig. Ja, nej, det här är jättekul att fastna med en kul på de här. Vad var ett slag emellan? Man tror. Nej, det är det inte. Nu leder du. Ännu mer. Double bogey. Mm, ja. Bogey. Ja. Fucking fuck. Tre slags skillnad. Det, ja, men nu det kommer ni fucka det upp. Så, ni kommer så fucka upp riktigt rejält nu. Ja, jag fucka upp. Jag fucka ja, men vem gjorde inte det? Det går inte ens att komma över här nu. Jo då. Fuck. Alltså, jag studsade ut igen. Röven? Jag kommer inte studsa. Fuck it. Nej. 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 Det är en till sån här turbana. Nej, det är rövenbanan. Åh! Oh! Jag kom över norrlunda. Men nu sitter jag fast i mellan ägg. Åh, oh, vänta. Jag kanske blir... Åh, oh, vänta. Jag kan fuska mig lite här. No way. Jag kommer sätta den snart. Jag... Nej. Nej. Jag satte jag, den. Jag sket. På 12 slag. Va? Gjorde du? Japp. Jag kommer inte sätta den. Åh, oh, Kalle, ifall jag hade suttit oh. där så hade jag slickat på öra. Nej, det är två slags skillnad. Det är du så... vann. Du vann? Gjorde jag? Ja. Nej. Nej. Bravo! Golfklapp. Alltså det här spelet är för kul. Fast nu så kommer vi ta en liten paus från det här spelet för att det finns inte så mycket mer att göra. Vi körde alla olika game modes och alla olika banor. Men ni får hojta till om ni vill se mer. Det här har varit Golf with Friends på Dunderspelar. Tack för att ni kollade. Prenumerera om ni vill se mera. Hej då! Hej då. Hej då! Och grattis, Andreas. Tack. Riktigt bra. Mm.